Spelar till höger och så tillbaka till Novakovic. Skjuter i! Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel Kärnström. Det är Kärnström som får göra det. Det är ju helt fantastiskt alltså. Yeah.
ändå. Här kan det bli riktigt farligt. Jotun hittar in och så kommer inte målet ifrån Rodic. I flygande fläng så kommer Malmös attack i de sista sekunderna utav den första halvleken. Och det här är ju ett viktigt mål för hela guldstriden. Och för Malmö som vill komma upp på Europaplats. Jotun. Ja, varför vi säger det. Foten från Ekrem som är så fin. Bra passning, fin löpning och vackert avslut. Lite med benskyddet styr han upp den i krysset. Men Jotuns offensiva kvalitet och är starka som ytterback. Där vill jag